Det sägs att Skytteanum är Uppsalas mest avbildade byggnad. Med sitt karaktäristiska valv, sandfärgade puts och bokstäverna som står för orden Herr Johan Skytte, friherre riksråd och fru Maria Näv till Grönsö. Men vad är det här för byggnad och vad används den till idag? Vad vet du om den här byggnaden bakom dig? Ja, inte så mycket mer än att det är en trevlig portal att åka igenom och att det finns en trevlig trädgård som man kan sitta i och promenera i här inne. Jag vet faktiskt inte vad det är för byggnad. Men jag går här väldigt ofta och tittar på den ganska mycket. Men jag vet inte. Jag vet inte. Hej, får jag stoppa dig? Jag har en fråga. Vet du vad det här är för byggnad som är bakom dig? Skytteanum. Och vad används den här byggnaden till? Vet du det? Det är statsvetenskapliga institutioner, är det inte det? Bostad för någon och kanske kontor. Vi börjar från början. Eller nej, vi börjar när det här huset som byggdes redan på 1300-talet blev just Skytteanum. Det hände för 400 år sedan, samtidigt som det 30-åriga kriget rasade i Europa. Sverige med kung Gustav II Adolf i spetsen var militärt framgångsrikt och en framväxande stormakt. Johan Skytte var en borgarson som fick möjlighet att studera i Tyskland och som senare utsågs till lärare åt kronprins Gustav Adolf. Han adlades och tog namnet Skytte. Johan Skytte hade en framgångsrik karriär i rikets tjänst och var verksam inom utrikespolitik, juridik och ekonomi. Så småningom utsågs han till riksråd och vid tiden för vår historias början var han kansler för Uppsala universitet. Johan Skytte insåg att för att Sverige skulle behålla sina erövringar behövde såväl utrikespolitiska relationer som den inre statsförvaltningen stärkas. År 1622 testamenterade han därför mark och egendom till Uppsala universitet som skulle finansiera en professur i eloquentiae et politices. Sverige skulle säkra sin ställning som europeisk stormakt med hjälp av ämbetsmän och diplomater utbildade inom vältalighet och politik. I Uppsala skulle de få möjlighet att studera för de bästa lärarna enligt de senaste rönen. I donationen ingick byggnaden Skytteanum där den nya professorn skulle bo. Den skytteanska professuren anses vara världens äldsta fortfarande aktiva professur i statsvetenskap. Det betyder alltså att det har bott en professor i huset sedan 1600-talet. Den nuvarande skytteanska professorn heter Li Bennick Björkman. Hur är det att bo här i Skytteanum? Det är väldigt fint att bo här. Det är ju mitt i stan. Och det är ju ett gammalt hus. Det finns ju alltid en historisk känsla här. I det här rummet som vi sitter nu så tittar ju Johan Skytte ner från väggen hela tiden. En speciell sak med Skytteanum är ju att det är en arbetsplats. Så man möter ju sina kollegor så fort man går ut genom dörren. I början när vi flyttade hit för ganska länge sedan nu så var det där något som jag var tvungen att vänja mig vid. Man ska gå ut och hämta tidningen och sådana där saker. Sen är det ju speciellt, man ser ju om man står och tittar ut i den här gränden att det är jättemånga människor som tittar på Skytteanum, tar kort, turister stannar upp och så här, att det är en verkligt viktig symbol för Uppsala. Vad innebär det att vara skytteansk professor? Det innebär ju dels, om man ska börja med något enkelt, att man har följer en historisk kedja av professorer sedan 1622 ungefär. Sen kan man också lägga till vad det innebär att vara skytteansk professor. Att det heter ju då skytteansk professor i vältalighet och statskunskap. Så att det innebär mycket sånt. Att man måste framträda eller ska framträda på olika sätt och vis. Och vilken är professurens viktigaste uppgift idag? Att vara en del av det som idag är Uppsala universitet och den statsvetenskapliga institution som har växt upp och fram kring den här professuren under lång tid.
Det är en väldigt viktig uppgift att företräda institutionen och dess forskare och lärare och studenter och personal på olika sätt. Men jag vill ändå lägga till det att det är en viktig uppgift att samarbeta med den skyttianska stiftelsen och patronen, därför att det här är också en helt central del av den här professuren. När Johan Skytte inrättade det här så var det ju som en gåva till Uppsala universitet, men den var självständig. Och det här är väldigt viktigt fortfarande, att till exempel Skyttianum, det hus där vi är nu, ägs ju av Skyttianska stiftelsen. Det ägs inte av Uppsala universitet. Trädgården är privat och ägs av stiftelsen. Och sen finns det då ett antal andra resurser för att upprätthålla verksamhet. Så att den delen är speciell och viktig. Det här är inte bara en bostad, även om vi sitter i våningen just nu, utan det är också en arbetsplats. Här sitter vi ungefär i Skyttianum och i det som heter Attebomska huset som är på gården sitter det väl sammanlagt 10-12 forskare och lärare. Vi har undervisning i det här huset och runt det här huset som är ändå ursprungshuset som Johan Skytte donerade till den här professuren, så har det ju vuxit upp då en statsvetenskaplig institution som idag också huserar eller sitter på andra sidan ån kring Gamla torget. Det skiljer sig lite från när Johan Skytte började instiftade det här, för då var det en professor och det var alltid på den tiden en man. Hela den svenska universitetsväsendet har ju förändrats på det sättet från en professors miljöer till betydligt mer kollektiva miljöer. Och det säger jag som en modern form av det som Skytte skulle ha velat. Så jag tror han skulle ha varit glad, eller jag tittar på honom nu och hoppas att han skulle vara nöjd. Gina Gustafsson är en av de forskare som har sitt kontor i Skyttianum. Vad är det bästa med att jobba här i Skyttianum? Det är mycket saker som är bra med mitt jobb, men att få sitta här, det är väldigt, väldigt lyxigt tycker jag. Men det är väl historiens vingslag tror jag. Att få sitta i en miljö som har härbärgerat folk som ägnar sig åt ändå samma saker som jag i grunden och vi alla här på Statsen sedan 1600-talet. Det är ju fantastiskt med flera 100 års obruten tradition av det. Det tycker jag. Vad händer mer här i huset? Vi undervisar ju längst ner. Så när man kommer in så finns ett bibliotek på bottenvåningen. Och där pågår just nu tror jag ett forskningsseminarium. Det är när vi som forskare lägger fram en ofärdig oftast text, men som vi ändå har jobbat med rätt mycket, eller resultatet av en undersökning, och ber om kollegornas feedback på det. Och sen har vi ett till litet seminarierum som kallas för Alinska biblioteket. Till Skyttianum hör också en trädgård, Uppsalas gömda pärla. Trädgården är utformad med 1700-talets nyttoträdgård som förebild och är öppen för allmänheten vissa tider på vardagar. En uteservering har flyttat in och en och annan sommarfest äger rum i trädgården. Så Skyttianum är alltså ett kulturhistoriskt minnesmärke, men också en bostad, en arbetsplats, en studieplats och en grön oas mitt i stan. Och genom det Skyttianska priset ett hus som också är internationellt välkänt. Ett i allra högsta grad levande hus.